kastar Gabriel Landeskog. Här är Zetterberg, Landeskog framför buren, styr första gången. Kovacs är säker. Det här är Franzén. Ja! Se samtliga matcher i hockey-VM i surfplattan, mobilen och datorn. Ja, det är ett tufft lag att möta det här. Ja, de visar varför de är kanske världens bästa hockeynation, så att jag tycker stundtals är de överlägsna. Jag tycker ni hade ändå ett antal bra chanser, men ni får inte dit puckarna heller. Ni hade ett bra lägen att komma in i matchen med powerplay och tätt utanför puck i stolpen. Så ni är ju inte helt borta. Nej, absolut inte. Nu tycker jag väl att sätter vi hela matchen så gör Eneroth en kanonmatch i kassen och håller oss kvar i matchen. Vi har ju faktiskt en del lägen att göra mål som du säger och komma ikapp, men sätter vi hela matchen så är vi inte så nära att vinna den här matchen tycker jag. Det är inte helt osannolikt att ni får möta dem igen här nu i en kvartsfinal. Då kommer Sedina och då kommer Edler. Det blir en annan fight eller vad känner du? Ja, det måste vi se till. Naturligtvis är vi inte nöjda med det här spelet som vi presterade idag. Och vi får ta en funderare i omklädningsrummet om det är en sån match uppstår och se vad vi ska göra annorlunda. Tror du det var många av debutanterna och så här som åkte och tittade med lite stora ögon här idag? Kändes det lite så? Jag vet inte. Jag tycker vi respekterar dem alldeles för mycket. Det tycker jag absolut. Vi har otrolig respekt för deras stjärnor. Vi ser att de är otroligt skickliga hockeyspelare, men någonstans när pucken släpps så måste vi glömma det.